idrotts-SM 2013 i Borås. Vi har ett samarbete med bilar i Borås i idrotts-SM. Vi har tre stycken ursnygga BMW-bilar till låns här. Så vi ser alldeles bakom tjejerna från bilar i Borås alltså. Tältet är full aktivitet fortsatt. Det är ansiktsmålning som står på hela dagen. Ända fram till klockan 15.00. Simba. Baba. Simba, kör på det. Vänta, du kan. Härligt att se att det är kul återigen till hängdomsbett. Det är två tackade tjejer. De hoppar på 65 centimeter. Ja, för er som står här kring höjdhoppsmattan så har vi två stycken höjdhoppsribbor dagen till ära. Och för att symbolisera så har vi nu satt upp den översta ribban här, den rosa ribban på 2,14. Och det är för att vårt hemmahopp inför nästa helgs friidrotts-SM i Borås, Andreas Karlsson, det är hans personliga rekord. Då får man lite koll på hur högt detta är egentligen, alltså 2 meter och 14 centimeter. Jag pratade med Andreas igår lite här och det är runt om höjderna som krävs för att lösa en av de äldre bland valörerna nästa helg här. Alltså 2,14 Andreas Karlsson, ett av många, många intressanta starter nästa helg här på friidrotts-SM på nyrenoverade Ryavallen. Varmt välkomna! Oj, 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 det är nästan en typ av saxning överfram till Ryavallen. Kommer Nelly, oj, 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 med lätthet nu. Så snart, hittillkomna, välkomna fram. Jag tror att det blir hög klass och bra dueller. Vi har Moa Hjelmer mot Irene Ekelund som kommer att duellera både i 100 och 200 meter mot varandra. Sen har vi Johan Wissman mot Miki Oliveira som är den största konkurrenten. Vi har även en spjutkastare som är i ruggigt god form. Vi har Kim Amb, vi hoppas se 80 meters kast i spjut. Och vi har också givetvis Sofie Flink. Det hade varit fräckt att se 60 meters kast från henne här på Ryavallen nästa helg. Alhad Lidgen, Isabella Andersson, Mattias Söderborn. Som sagt, stjärnorna är på plats. Vi hoppas att boråsarna också kommer till nyrenoverade Ryavallen alltså nästa helg när friidrotts-SM 2013 äger rum. Och det är synkroniserad parhoppning här, 1,80. Vi har alla möjliga olika priskategorier, vi har stående och vi har sittande möjligheter. Och ungdom, barn och vuxen. Så att priserna ska förhoppningsvis inte avskräcka er från att besöka friidrotts-SM här i Borås. När vi äntligen har fått mästerskapet på hemmaplan igen.